Hej och välkommen tillbaka till min kanal och en ny vad jag åt idag. Vi börjar med frukost och min frukost är ganska tråkig i denna videon igen. Jag kommer äta samma sak, macka med ägg. Teet som jag använder idag är det här Lord Nelson Rooibos karamell. Det här är faktiskt väldigt gott. Och jag häller bara på varmt vatten, låter det dra någon minut. Lägger i socker eller honung. Och sen så häller jag på i kaffe. Och efter det så värmer jag upp teet igen i mikron. Sen så har man något sånt här. Jättegott. Jag är ju lite så här med min mat. Nu har jag ett katthår i maten. Att jag kan ju äta samma sorts mat väldigt länge. Fram tills jag bara så här. Nej. Nu kan jag inte äta detta längre. Och så går jag över till något annat. Så de här mackorna kommer jag ju äta i flera veckor säkert. Innan det här går över. Men gott är det. Jag tycker det är väldigt gott att ta ett te som är lite mer så här smakfullt. Jag höll på att säga starkt. Det är ju inte starkt. Men så här, har mycket smak. Och sen då hälla på lite i kaffe. Lite mer än vanligt. Så blir det lite så här typ en lite mjölkig te-drink. Alltså det är så gott. Så gott. Det är lunchdags. Om ni undrar varför jag har lite skitiga naglar så är det för att jag håller på och planterar och sånt här samtidigt. Och all jord går inte riktigt helt bort. Men jag ska göra en typ av bulgursallad och ha lite zucchini till har jag tänkt. Och så tänkte jag göra en sås. Jag börjar med att koka bulgurn. Under tiden så skär jag upp alla grönsakerna som jag ska ha i. Så här har vi zucchinin. Jag kommer pensla med olja. Mina zucchinibitar är fortfarande lite frusna. För jag ska ju upp och frös ner. Om man vill så kan man ju grilla de här zucchinibitarna. Det blir också gott. Men jag kommer att steka dem. Jag saltar. Och pepprar. Med sån här typ, eller jag vet inte vad det här. Någon blandning är det. Jag tror det är lite vitlök, peppar, typ chili. Alltså jag har typ ångrat mig hur jag vill äta detta. Så de här som jag har stekt. Jag tänker att jag bara skär upp dem i mindre bitar. Och så tänker jag att jag har dem i bulgursalladen istället. För just nu ser den lite tråkig ut. Något som jag verkligen rekommenderar att ha i den här salladen, det är jordgubbar. Alltså det är så gott att ha i det. Men eftersom det inte är jordgubbssäsong, jag tycker inte om att köpa de här spanska jordgubbarna. Tycker inte de är särskilt goda, utan föredrar svenska jordgubbar på sommaren. Så skiter jag i jordgubbarna. Men om det är sommar och ni har jordgubbar, lägg i det i den här salladen. Alltså det är så gott. Sen kan man ju göra den lite roligare än vad jag har gjort. Man kan ju ha i tomat och sånt här. Jag har inte tomat hemma så jag skiter i det. Jag ska göra en liten sås till detta. Och jag kommer använda en sån här vegansk yoghurt.
Planty Greek style gurt. Okej, nu ska vi provsmaka. Och då såsen. Det här är en väldigt bra så här sommarlunch. Det blir lite fräscht och gott och särskilt om man har jordgubbarna. Så smakar det jättemycket sommar. Det är kaos här i vårt vardagsrum. För jag håller ju på att göra om ute på balkongen. Och sen så är jag ju kattvakt. Så vi har en extra kattlåda här. Jag har 4 katter just nu. Så det här är lite galet. Gott med zucchini. Jag har aldrig direkt så här, alltså använt mycket zucchini i min matlagning innan. Men jag har verkligen fattat tycke för det. Jag tycker om det väldigt mycket nu. Det blev väldigt fräscht med myntan. Tummen upp. Nu börjar jag faktiskt bli lite... Ja. Sigge är sur. Jag börjar bli lite småhungrig så jag tänker att jag ska fixa lite snacks. Jag kommer vara lite tråkig idag. Och äta samma snacks som i förra videon. Jag ska börja på maten nu. Jag tänkte att jag ska göra en svampgryta, alltså asmycket svamp och smaksätta med curry. Lite likt förra veckans gryta som vi hade, men jag tycker ändå, eftersom det är svamp och sånt här, tycker jag ändå det är lite olikt. Men ja, om man inte gillar curry kanske det är tråkigt att äta 2 curryrätter på rad. Men jag älskar curry. Jag kommer börja med att hacka upp gulök och vitlök. Och jag använder ganska mycket av både gulöken och vitlöken. Om ni hör ljud i bakgrunden så är det Sebbe, han kom hem tidigare och han håller på att träna. I med all lök. Och så i med svampen. Detta är våra färdigskivade, frysta champinjoner. Jag ska även ha i lite champalorlek. I med i mat. Jag kommer att lägga i en svampbuljong, japansk soja. Lite till. Sen så har vi curryn. Typ en matsked kanske. Lite provsmak. Gott! Smakar mycket svamp faktiskt. Man kan ju välja lite själv vad man vill servera. Till det här. Jag tänkte att vi ska ha nudlar idag. Man kan ju servera det till spaghetti. Man kan ha det till ris. Här har vi resultatet. Jag tog på lite salladslök också. Gott. Det är kvällsfika time. Jag har tränat, jag har duschat, jag har gjort min hudvård som ni kan säga här. Jag ska göra te. Jag ska göra vanligt sånt här Earl Grey te från ICA. När jag gör Earl Grey te så tycker jag inte om att ha i påsen för länge för att jag tycker det... Det blir så himla stark smak. Annars brukar jag alltid låta påsen ligga kvar med alla andra te som jag dricker. Men inte med detta.
Det blir för mycket smak. Jag vet inte, är det typ lite besk kanske? Hej. Ja. Knäckebröd. Jag ska ha knäckebröd. Nu så ska jag snart gå och kamma håret och sätta på min lilla sovmössa. Sen ska jag gå och lägga mig. Så det är allt jag har ätit idag. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Jag kommer skriva alla recept ner i beskrivningen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå. Trying not to bend my feet, I'm tired of fighting, saying things we don't mean.